Marius Borg Hojby har flytt landet efter skandalen, lämnar familjen. Mamma Mette-Marit är kvar i Norge när sonen flyr. Det har stormat kring kronprinsessan Mette-Marits son Marius Borg Hojby efter att han gripits misstänkt för misshandel av en kvinna han haft en relation med och skadegörelse efter att ha vandaliserat offrets lägenhet. Efter det har skandalerna avlöst varandra och fler uppgifter om Marius stökiga förflutna har kommit upp till ytan. Nu rapporterar norska VG att kronprinsessonen under onsdagen lämnade landet och skymtades på flygplatsen i Italien. Han ville inte svara på frågor av tidningens reporter. Absolut inte, sa Marius kort och gott. Marius Borg Hojby lämnar landet. Nu har Marius alltså lämnat landet och har skymtats i Italien. Resten av familjen är kvar i Norge och ska närvara vid prinsessan Märta Louise bröllop med Durek Verret, ett firande som kickar igång redan under torsdagen. Det stod klart redan sedan innan att Marius inte kommer närvara och enligt kronprins Håkon tackade han nej redan innan sommaren. Förhör pågår fortfarande, men det verkar inte stoppa Marius från att lämna Norge. Han har själv bekräftat delar av händelseförloppet i ett uttalande. Förra helgen hände något som aldrig borde ha hänt. Jag begick kroppsskada och förstörde föremål i en lägenhet i berusning av alkohol och kokain efter ett bråk. Efter det omtalade gripandet har andra uppgifter om Marius kommit fram i pressen. För 7 år sedan ska han ha blivit tagen av polis på en festival efter att de misstänkt att han brukat narkotika, något han själv erkände på plats.